Hej och varmt välkomna till Avanza Play. Det är fredag vecka 43 och vi ska summera veckan. Det ska vi göra, precis som alltid. Då tittar vi nu här innan vi gick ner. Vi tog siffrorna kring lunchtid på fredag. Så verkar det som att vi kanske går en negativ vecka till mötes. Vi balanserar på nollsträcket som vi sa från veckan. Det är verkligen på nollan med minus 0,02 på OMXSPI, då, det breda Stockholmsindexet. Det är verkligen på nollan. Nu tittade faktiskt inte jag på OMXS30, för där är det ju inte riktigt balans på nollsträcket. Nej, 0,5% ja. Ner ungefär. Nasdaq däremot har blåst lite värre under veckan. Det blir måndag till torsdag. Jag hade inte öppnat när vi tog fram de här siffrorna. Minus 1,09. Mm. Så över procenten. Men Dow Jones fortsätter plus 0,3. Mm. Och där helåret då? Ja, där kan man ju också säga att det är mycket techbolag i Nasdaq och vi är mitt inne i en rapportsäsong och jag vet inte riktigt hur det har sett ut bland bolagen, vilka som har kommit in bättre och sämre, så att det här kan ju göra liksom att det kan korrigeras idag på fredagen här. Ja, OMXS30 mycket bank och verkstad, det beror lite på hur de rapporterna går. Just det. USA, Nasdaq, mycket kanske techbolagen går och sådär, men precis som du sa, helåret då? Det ser fortfarande bra ut. Vi har lite marginal att ta av. Vi har lite skyddande späck runt midjan på 10,98 eller 11 procent på OMXSPI. Sen har vi strax under 10% och 9,46 på OMXS30. Nasdaq fortfarande mycket upp, nästan 22%. Och sen har vi Dow Jones på 18,4. Så det är ändå väldigt fina uppgångar, ändå finare i USA så att säga. Det är nästan dubbla. Det är typ exakt dubbla nästan. Och det har nog också varit lite grann för att dollarn har försvagats lite grann. Och då har man ser en sån effekt. Lite svagare dollar så brukar det kunna gynna kurserna lite grann. Men det är även så att bolagen, åtminstone på Nasdaq, i mångt och mycket så har många bolag faktiskt gått upp på egna meriter. Just det. Alltså att både försäljning och vinst och sådär har stigit. För det är precis som du säger. Ibland kan man ju faktiskt se att ett bolag har gått ner, men dollarn har gått upp. Så att du är plus totalt. För på Avanza redovisar vi avkastningen inklusive valutaförändringen. Så, fick ni lite skola också. Vi tittar också som alltid på ägarna då. Vilka som har fått flest nya ägare. Och då är det den här veckan på Large Cap Millicom. Kinnevik ägda. Ja. Har ju mycket business österut va? Ja, tillväxtmarknader. Tillväxtmarknader. Det är telekom. Just det. Teleoperatör med en tillväxtmarknad. Jo. Hansa Medical på Midcap då har fått nästan 13% fler ägare här hos Avanza. På Smallcap, Mr. Green, den här gröna gubben. Spelbolag. Jajamän. Betting då, inte spel som är gaming. Nej, precis. Ska du förklara kort gaming och betting för de som inte känner till? Gaming, spela tv-spel. Mm. Betting. Spela på sport. Man kanske säger, jag tror att den här matchen på lördag kommer sluta 1-0 till lag A. Ja, och då blir det spel om pengar eller? Spel om pengar, ja. Bra! Ja. First North då, fortfarande den här veckan så är det, var det Climeon eller Climeon, jag kommer inte ihåg. 28-29% har den fått fler nya ägare då under den här veckan. Och då, de ligger kvar i toppen då från förra. Sen har vi på NGM, ProLight Diagnostics. Ingen aning vad de gör. 53% fler ägare har de fått, men det kan jag kolla upp i helgen då. Aktietorget Spectra Cure. 35% nästan. Ja, alltså jag skulle ju ljuga om jag sa att jag visste vad de gjorde. Det finns otroligt många bolag att läsa på om det är så att man vill. Men jag vet att den på Large Cap som har tappat flest, den vet vad de gör. Det har du alldeles rätt i. För de var ju med förra veckan också. Jag har varit lite grinig på den där. För det är ju just den här huvudstaden ser återigen lite dålig likviditet i just den här C-aktien. Rusade i somras. När vi var i USA i augusti så var den upp mot 2000 kronor. Och sen rasade den ner till 300 någonting. Ner 84% från toppen. Och det var väldigt låg volym. Och jag har sagt flera gånger här att jag är glad att den fortsätter att tappa ägare. För att det är jobbigt att se när det blir liksom en spekulationsvåg, eller vad man ska säga, när det är lite dålig volym i en aktie. Hur som helst, huvudstaden C på Large Cap, minus 3,2% i ägarantal hos oss. Mid Cap, BioArctic, kom in på börsen här nyligen, minus 8,9%. Small Cap, Avega Group, minus 10,5%. Och First North har vi sagt några gånger, Hubber. Jag kollar faktiskt upp vad de gör idag. Okay. Det verkar vara någon kommunikations... De rekryterar folk tror jag inom kommunikation. Mm. Och så har de något callcenter och lite sådär. Ja.
Och jag var ju bara nyfiken, för de har ju varit med flera veckor i rad här. Och det har de. Ja. Och det här callcenterbolaget här då, eller var det då, åt det hållet så att säga. Kommunikationsrekrytering tror jag. Kommunikationsrekrytering har fått stryka på foten med 8,3% i veckan i alla fall i antalet ägare hos oss. Sen har vi Nordic Growth Market, Xavitech, tror att man uttalar det, minus 3,1%. Och Synthetic. Ja, typ. MR. Det måste vara den här magnetröntgen. Ah, nej, kanske. Det är inte Mister då. Det är inte Mister syntetiskt. Nej. Ja, det är minus 4,6% ja. I alla fall i antal ägare. Vi har sen då också kikat på vilka bolag som har fått störst tillväxt i kursutvecklingen. Och då är det på large cap Evolution Gaming som har fått se sin aktie stiga med över 13%. Vi har Orexo som har stigit med nästan 18% på mid cap. Small cap, Avega Group. Och så, de hade ju tappat en del ägare också, så de hängde ihop. Nu, det där är en bra poäng. Mm. De har tappat en del ägare. Det kan ju vara vinsthandtagning. Det kan det vara. Mm. Det kan det mycket väl vara. På First North är det något som heter Expression Biotech Holding. Och de har trixat till sitt dubbelästa med en tvåa också. Det är snyggt. 63% har den gått upp. NGM, ProLight Diagnostics igen. Då ser vi det bolaget. Inte på just den, men vi kände igen det för att de hade fått många nya ägare under veckan. Och samma sak på aktietorget då med Spectra Cure som har stigit med 40%. Och vet du vad Filip, det här är ganska intressant. För att här ser vi en korrelation. Vi ser en korrelation. Ja. För vi ser ju att de bolagen som har gått upp mest på Nordic Growth Market och aktietorget också har fått flest nya ägare. Mm. Och sen sist men inte minst, du nämnde Evolution Gaming gått upp mest på large cap. Den kom in i mars 2005 till 80 kronor. Nu står den ju över 600. Det är 651%. Ja. Herregud. Vilket år sedan det var? 2015. Ja. 2005? Ja, det är otroligt alltså. Ja, det är det. Där snackar vi inga 7% per år inte. Nej, hörde du. Nej. Vilka sjunker mest, Niklas? Jajamän, då har vi large cap, fingerprint cards, tyvärr. Tuff vecka, minus 22,4%. Och där kan jag säga som så här, att aktien är upp 1312% på 5 år. Mm. Men den är ner 86% på de senaste 690 dagarna sedan toppen. Och de är ner 72% year to date, eller alltså från årsskiftet fram till idag när vi tar ut de här siffrorna. Det svänger helt enkelt. Det svänger. Mm. Och jag skulle bara vilja göra ett medskick att det här visar någonstans att hur fint man än tycker att ett bolag är. För Fingerprint Cards har ju varit ett väldigt uppskattat bolag av väldigt många småsparare. Så som jag har sagt många gånger tidigare, inget bolag är så fint att det förtjänar exklusivitet i portföljen att man bara ska ha en enda aktie, tycker jag i alla fall. Nej, jag håller med dig. Riskspridning är ganska vettigt. Det är väldigt vettigt. Så det är helt omöjligt att liksom veta. Aktiemarknaden är ju ändå så pass osäkert, och när man bara är vanlig aktieägare, man vet ju inte, i och med att man inte sitter i styrelse eller ledning, så har man ingen aning om vad som står och väntar för dörren. Nej. Då är det dumt att bara chansa på ett. Och det blir så jobbigt, det blir så tråkigt när det blir så här. Det är det. Sen har vi Midcap, Oscar Properties, ner 19,5%. De är ner 60% från 7 mars i år. Just det. Där har man haft det lite jobbigt också med bostadsmarknaden, för här är ju en fastighets- eller bostadsutvecklare. Och ganska mycket premiumsegment ska vi säga, va? Ja, det är otroligt mycket premium. Du nämnde det, var det förra veckan, va? Med någon lägenhet som såldes för över 200 000 kvadraten. 229 000 kvadraten. och här nu var det preferensaktien jag hade, men jag kollade faktiskt. Det var stamaktien som var nummer 2 som hade sjunkit näst mest. Då. Mm. Small cap, Eniro. Eniro fortsätter att svänga både upp och ner. Mm. Minus 36%. Sen har vi First North. Nu kommer de. Hubber. Och det vet vi vad de gör. Det är ju det här callcenter, rekrytering av kommunikation. Inom kommunikation. Ja. Exakt. Minus jag kanske får kolla på lite mer ändå. Ja. Minus 27,4%. Nordic Growth Market, Consent, 23,8%. Och där har också vi fastighetsutveckling. Ja. Ja. Sen har vi aktietorget Gabather, eller ja. Ni ser den. Gabather. Minus 29,3%. Men intressant med fastighetsutvecklingen ändå. De har ju haft det tufft om bolagen på sista tiden. Ja. Sen kikar vi då på den här bilden som vi nog kan sluta visa, för den ser likadan ut varje vecka. Under det senaste året då, ett år tillbaka, vilka har fått flest nya ägare på Stockholmsbörsen, så large, mid och small cap. Och det är Medicover och Huvudstaden som ligger här uppe fortfarande. Instalco och så vidare och så vidare. Jag tror inte det har hänt någon förändring sen förra veckan faktiskt. Det är som att se på färg när den torkar. Ja, det är det här långsiktiga tråkiga kanske. Ja. Utomlands då? Här tänkte jag att du skulle få uttala det belgiska bolaget. Ja, det belgiska Gimv Investeringsmaatschappij voor Vlaanderen NV.
NVAB då kanske. Ja, men det är det. Ja, det måste det vara. Det är roligt i tittar vi på Finland, Investor House, oj, om ett finländskt bolag kommer med en dålig rapport, då kan det vara Kone, oj. Ja, just det, exakt. Kul apropå Finland då, att det är något som heter Investors House. Ja. Vet du vad då? Jag har aldrig Nej. Pratat om. Jag kollade på den här listan den här veckan och kände att jag vet faktiskt inte vad något av de här bolagen riktigt gör. De här ST Microelectronics, det känner jag igen, men jag vet inte, jag kommer inte riktigt ihåg vad de gör. Men jag känner igen namnet i alla fall. Ja, och sådana här semiconductors i USA är ju glödhett. Vi har ju Intel och Nvidia USA, är ju också semiconductors, det är alltså halvledare. Mm. Och det är det som behövs för minneskort och processorer, datorerna som feedar liksom autonoma fordon och datorer och artificial intelligence. Och jag menar, alla produkter vi har, din klocka som du har köpt som är så fin och kylskåpet du har hemma, allt har ju halvledare i sig, likaså den här TV:n. Just det. Och ja, men vi ska ha en 230 miljarder uppkopplade enheter här 2030, tror jag att jag såg någon siffra på. Det är absolut inte så många idag. Och som gadgets och vad man ska säga, paddor och telefoner och allt, det bara exploderar. Exakt. Och det är ganska många såna halvledare i varje produkt. Så här ser vi ju två stycken, jag antar att just det italienska bolaget kanske också är det. Det kanske är det. Ja, vi får kolla upp. Sen Kanada var ju något globalt blockchain heter de. Global Blockchain Technologies. Vi har ju varit inne på det temat lite grann tidigare. Får jag göra ett litet medskick där? Ja. Jag tror att när det är ett bolag som har blockchain i namnet så kan det bli liksom en liten hås eller att man blir lite så här, åh vad bra det där låter. När det är en sån typ av, jag tror faktiskt det på riktigt. Ja, det kan det. Innan man köper ett sånt här bolag så läs på lite grann vad de gör. För det kan vara lite såna här buzzwords ibland som vissa bolag sätter in i namnet. Mm. Och så får det en jätteeffekt på intresset för bolaget. Så och så heter det också, nu jag kan ingenting om det här bolaget, men inte de heter ju liksom då Global Blockchain Technology, så globala blockkedjetekniker. Det är ganska intetsägande. Eller så här, det är ganska spännande men intetsägande. Ja, det finns ju... Ja. Jag vet inte. Nej, och det är just det. Vi vet inte. Och är det så att du inte heller vet vad det är, men är lite nyfiken för att bolaget heter blockchain i namnet, liksom, läs på vad de gör. Ja, och nu var det här bara ett exempel. Det var ett väldigt bra exempel just i det här fallet. För att det är så hett det här med blockchain. Ja, vi får gå upp och läsa på. Ja, det får vi göra. Ha en trevlig helg.